De är ju som personlighet, man lär känna dem på det sättet att ja, det är den där hönan som brukar värpa då och då. Där är den som alltid bråkar med den där hönan. Den lilla hönan där är så jävla tuff. Det är väl en av de få vänner jag har som kan bli vän med en fluga eller med en tusenfoting till exempel. Om man hittar en tusenfoting, låt oss säga att 50 fötter har fått någon sorts en skada då, så fotfraktur va. Så tar han in den tusenfotingen och så lagar han den. Den här bålgetingen finns ju också. Men de som bara ser den sidan, en jävla politisk flåbuse som skäller ut alla, de får liksom bara träffa på första delen, första stafettdelen i Stefan Jarls personlighet. Annika skulle släppa sina kor över vägen här nere, va? Samtidigt så ville jag att tåget skulle komma bakom, för hon hämtar korna 5:30 på morgonen och då går ju samtidigt tåget till Stockholm, vårt lilla Kinnekulletåg. Tänk, då är det häftigt om bommarna går ner och så kommer tåget i bakgrunden och så kommer korna över vägen. Och jag höll på där alltså. Vecka ut och vecka in. Att antingen kom tåget först eller sen kom tåget sen. Eller så var det fult ljus på Annika och korna. Eller så spred korna ut sig. Vi filmade och filmade det där. Och Annika frågade mig, vad håller du på med för någonting? För det gick inte förklara för henne. Nej, jag har inte fått det som jag ville. Och så plötsligt en dag när jag står där så kommer det istället, när bommarna går ner, så kommer räven promenerande med en hare i munnen alltså. Samtidigt dånar tåget förbi alltså. Här då tänkte jag på Arne Suxter, för fy fan Arne, det här skulle du fan med att ha sett alltså. Det lönar sig att vänta alltså. Anna. Vad duktig du. Vad duktig hon. Det räcker, det räcker såna, det räcker. Vi är klara. Vi är klara, tyst nu. Vi är klara för länge sedan. Alltså, man, ibland undrar jag nästan hur han kan ha som koll. Han bor på landet och jobbar med sina filmer och skriver och allt han håller på med. Men han har ändå sån extrem koll på musik och vilka som finns och vilka som arbetar. Vad gillar du den här tonårsserien? Ja du, jag har aldrig tittat på den här faktiskt. Varför det då? Det är ingenting att läsa. Varför det då? Det står ingenting utav värde. Då bläddrar man ju bara igenom det här. Det står här astronauterna. Det kan man läsa och det är rätt intressant. Demonstrationerna, så står det tonårsexpressen här. Ja, det var Kalle Ivar var där. Jaha, det var han. Och sen blir det ingenting mer om han. Eller någonting. Så fortsätter man, så bläddrar man igenom alltså. Jag tycker också att jag stryker Expressen. Det är ingenting att läsa. Kanal 2 skulle starta, så då skulle man ha ungdomsprogram. Och då skulle det vara halva från studion och halva skulle vi då göra från gatan. Och då gjorde vi det. Det var bara det att alla de där 4 programmen som vi då skulle göra hälften av, samtliga blev censurerade. Det var väldigt chockad. Alltså. Jag visste ju inte att det fanns censur vid den tiden. Jag förstod inte så mycket om hur det här samhället fungerar då faktiskt. TV klippte bitar ur det där. Jag tyckte det var för jävligt alltså, och reagerade oerhört hårt på det där. Det som klipptes bort bland annat var små bitar av Kenta och Stoffe, för det var de vi träffade. Thank you.
Kenta och Stoffe flyttade hem till mig därför att Kentas mamma frågade om jag kunde ta hand om Kenta var 18 år. Och hon var alkoholiserad. Ja, ja, det går väl bra. Jag tänkte 2 veckor. Sen blev han kvar i 1,5 år. Alltså jag blev någon slags nästan som pappa figur då. Men Stoffe blev så jävla arg på mig. Vad fan får Kenta bo hemma hos dig? Varför får inte jag det? Så hade jag bägge två där i 1,5 då. Så startade den filmen. Så allting är gjort hemma där i den lägenheten i en rivningskock. Ska du ha halva mackan, Stoffe? Ja, tack. En film är aldrig bättre än förhållandet mellan den som står framför kameran och den som är bakom kameran. En dokumentärfilm brukar jag tillspetsa det och säga att det är inte annat än den relationen. Det är ingenting. Alltså, så långt ska jag hoppa, vad ska jag göra för något? Jag vet att jag har världens knas på Bugsportkötten. Jag låg inne på Sankt Göran innan Bugskriften här från Lestaden så här. Och håller på att trixa med sprit och det, då kommer du bara leva ett bast, eller för fan det. Okej, jag krukar på rätt säft och det är så här. Ja, okej, nu vill jag reda på det. Jag känner mig jävligt taskig själv. Jag vill reda på vad fan är frågan om någon gång. Jag tyckte det var för hemskt när knarket kom och döda så många. Under inspelningen på Anständigt liv räknade ut efteråt att 30 stycken hade dött. Jag kände kanske inte alla, men jag visste vilka alla de 30 var i alla fall. Det var det som var vid fronten, har jag sagt. Det är ju där så att säga, solidariteten och lojaliteten och den demokratiska känslan och rättvisan, det börjar ju med att man vårdar så att säga, det vi kommer ifrån, nämligen naturen. Och sen går han vidare och tar hand om människor som får frakturer i själen eller vad det nu är, va. Och där är han ju för fan unik, alltså. Och det där är så få som, han gör ju inte så mycket väsen av sig, som jag ska prata om honom nu, så är det en person som liksom ligger ganska lågt och får andra på något sätt att prata, eller att han kan läka dem genom sin närvaro och sånt. Han är ju själv ingen skrytmåns, han har ju ett jävla humör och skäller på saker som jag också gör, alltså. Vad heter det, du vet? Han sitter säkert i på verandan. Ja, jag tror han står och tittar. Hej Tommy! Nej. Stör vi? Han, Stefan, vad fan, jag har sagt till dig. Jag vill då vänta lite nu. Nej. Men du, vi har ju snackat. Stäng av den där jävla kameran. Ja, men vad? Vadå? Stäng av kameran. Vadå? Ja, men vi har ju snackat om det här. Vad fan, du kan inte komma hit dragande med ett filmteam. Nu får det vara nog så här. Jag vill inte göra det. Jag har gjort den där jävla filmen med jag och Stefan Jarl mot min vilja. Och så kommer ni nu också. Jag står inte ut helt enkelt. Han var så lite husfri. Han höll ju på som en geting att jaga mig. Nej, men jag blir förbannad. Vad fan menar du med att hänga på det här sättet? Ja, men vi snackar ju på telefon. Nej, men jag har ju sagt nu för fan för 50 gånger. Du har varit här nere i källaren 4-5 gånger. Här blir ingen dokumentärfilm. Du ska inte stå och ljuga mig mitt upp i ansiktet, Stefan. Du vet lika väl som jag att jag har sagt att det här är avslutat. Och vi trodde inte att det skulle... Vi var inte alls inställda på att det skulle bli något, eller, utan vi prövade oss fram lite och så blev det mer och mer i kassen. Och även när Stefan klippte den så ringde han någon gång och sa att nej fan, jag lägger ner den här skiten, det blir ingen ordning på det här riktigt. Och där hade vi några duster då, för jag ville ha med min familj, men det ville inte han. Lite sånt, så att man kan säga att vi högg oss fram där och sen blev det vad det blev, va? Det var liksom inget bestämt, eller vi hade inte lagt upp någon inspelningsplan eller så, utan Det blev som det blev. Vi åkte ner till Göteborg, det gjorde vi då. Var i Cannes och lite sånt. Men det fina är med hans produktionsapparat att han behöver ju inte bestämma. Han måste inte ha premiär. Han har inga producenter som står över honom. Utan han gör vad fan han vill, va.
Och det är ju oerhört exklusivt idag att människor liksom ser till att de kan göra vad de vill eller vad de tycker är viktigt. Konstigt var det på biltelefon så utan någon mobilsvar. Han svarar att det får man ta sen då. Varför har folk mobiltelefoner om de inte använder dem? Alltså jag gick på Sita innan jag fick barn väldigt mycket. Men det är första gången jag är på babybio. Jo, vi var medlemmar, min mamma och jag. Ja, vad roligt. Jag startade nämligen Folkets Bio. Därför undrar jag Uffe Bergen för precis 30 år sedan. Och vad heter det? Vi firar alltså 30-årsjubileum nästa år. Och vi var faktiskt först med bebisbio. Och sen tog Sture och branschen det. Och SF tyckte det var så jävla roligt. Så de visar bebisbio varje dag för att stå för tomma hus naturligtvis. Mammor har väl listningsvis något mer att göra än att bara gå på bio. Vi var ju ett litet pionjärgäng som alltid körde filmen, sålde biljetterna, städade biografen. Men då var det så på den tiden att jag bodde då på Högbergsgatan alldeles intill biografen. Och när maskinisten uteblev, jag hade glömt det. Jag visste att det var jag som skulle köra ikväll. Då hade vi en nödtelefon och den gick hem till mig. Då fick jag rusa ner, öppna för de 8 besökarna, gå upp och köra projektorn. Och låsa och gå därifrån. Sen hade jag ju då den smärtsamma plikten eftersom jag bodde så nära att städa den där jävla biografen på morgonen. Och de där 7 skräparna som såg filmen, de skräpade ner något förjävligt jämt. Men till slut så min dåvarande tjej att nu får du välja mellan mig eller bion. Alltså du är ju för fan gift med den där bion. För något kom det har jag aldrig hänt. Det var inte bra alltså. Skit i det. 33. Fan. Han kanske har gått ifrån telefonen. Ja, tjena Kenta. Ja, jag anar nästan en blodår i första gången när du inte svarade. Jag tänkte vad fan har hänt alltså. Ja, visst alltså. Ja, hur är läget? Sådär. Ja. Ja, just det. Ditt jag ska gå på Micke Persbrandts pjäs där på söndag. Men jag ringer dig någon gång på eftermiddagen eller mitt på dagen eller något sånt där. Alltså. Säg det då. Ha det bra. Hej. Ja, det ska jag göra. Hej då. Jo, vad hette det? Det slog mig nämligen att det hade varit kul om Kenta var här. Alltså, för att det har varit jävligt trevligt när han har varit där. Alltså. Ja, i början är han ju inte i någon form, men sen så har han snabbt kommit till form. Han har gett mig en jävla massa. Vad gör han just nu? Vad sa du? Vad gör han? Han har fått lite utkickad från kommunens skogsjobb. Alltså, det är för jävligt. Alla över 50 slängde de ut. Alltså de som bäst behöver det, för de får inte någon anställning någon annanstans. Han har ju varit där i 19 år, räknar vi ut att han har varit där. Alltså. Och så har ändå kommunen inga som helst skyldigheter, utan de ska spara ut med de gamla bara. Och det blir ju det att de hamnar på parkbänken i Jakobsbergs centrum typ. Alltså. Och det där är ju inte klokt, alltså. Det är inte bra alltså. Vi drar ett kapitel här då. Jag läste den här när jag var liten. Så. Vad fan var det någonstans? Det var morsan som läste, var det? Här, jag tror på appen. På bondgården, är det det? Är det det? Ska jag läsa här då? Har du borstat tänderna? Ja. Har du gjort det? Se då.
här. Du är halvbluff där. Du har inte gjort det, va? Nej, du ljuger. Lår du? Jag brukar också hålla färgen när farsan frågar mig det lite. Här är vi. Okej, okay. Är det bondgården vi ska läsa? Ja. Okej, okay, då kör vi här då. Luffaren hade en karta över hela Hedlandet när han letade färdig. Så att jag var tvungen att göra en tredje film alltså. För att se hur det gick för barnen till de här. Jag tänkte, de går väl under på löpande band. De fastnar väl som flugor på en sån där jävla kletig tejp alltså och dör. I helvete, de lyckades ju bryta med det sociala arvet. Därför heter filmen så. Och blev något eget alltså. Bröt med sin föräldrageneration. Så att jag blev ju en del av dem en del av mig. Det var ju därför jag ställde mig framför kameran själv där också i sista delen. För jag tänkte att detta måste redovisas. Alltså. Jag tar in en del av turbulensen som har varit i 28 år kring det där alltså. Det här ni kommer ju ut sen också. Ja, just. Ja, men det är bra som fan här. Ja, det här har jag kört golvet där inne också. Ja, det är bara ett rum kvar här borta, klart. Sen är det 7 rum här uppe. Alltså? Ett rum är klar. Eller ett rum är kvar. Fan, han är hemlig då. Det är ju det, att det är en relation mellan den som står bakom kameran där framför. Då upphör ju inte den bara för att filmen är klar. Du vet att då pågår ju den sen. Så jag har ju kontakt med någon fortfarande. I alla filmerna så har jag på olika nivåer kontakt med de människorna som jag har filmat. Alltså. För jag vill ju inte sätta någon punkt bara för att filmen är klar. Är det någon premiär eller något sånt där? Livet fortsätter ju för fan. Och det är livet jag har respekt för. Det är livet som räknas. Vad betyder naturen för dig? När jag växte upp så hade naturen en avgörande roll i mitt liv. Jag växte upp inte långt från Hornborgasjön. Fantastisk lekplats där vi lekte, ja, allt ifrån indianer och vita till krigare till bov och polis och sånt där. Men vad som hände då, det var att i den här fantastiska miljön så fanns ju alla de här djuren. Ja, rådjur, älgar, men framförallt fåglarna då, eftersom det är en sån fågelsjö. Och de där blev ju genast bundsförvanter i leken alltså. Så att när rördromen hördes in i vassen så var den då stod för någonting. Då var det våran spanare och sånt där. Och djuren blev alltså en del av lekarna. Jag kommer ihåg en gång. Då
träffade vi biologiläraren alltså på hemväg. Alltså. Då kom han dit när vi cyklade hem. Och i skolan tog han upp det nästa dag. Vad såg ni för några djur där i Hornborgasjön? Jag fattade inte ens frågan. Liksom. Det var ju den och den spanaren vi hade där. Det var ju den och den bundsförvanten som cirklade där uppe. Och vadå djur? Alltså. Jag förstod inte vad han pratade om. Och fastän det ännu kanske dröjer månader innan ungarna blir flygfärdiga, måste de nu våga det hisnande språnget. Den ena efter den andra kliver fram mot hyllkanten och meter ängsligt stupet. En grissla lockar. Vad lärde dig Arne Sockstorff? Arne var en väldigt stor humanist. Arne var väldigt bildad. Arne hade kontakt med det klassiska bildningskonceptet så att säga. Som folk i hans generation, mer vanligt än vår generation, hade. Arne var otroligt öppen. Han brukar säga det själv. Jag kan prata med drottning Silvia. Jag kan prata med alkoholisten. Jag kan prata med vem fan som helst. Jag är den enda som vågar gå ensam mitt i natten genom Humlegården. Och den sidan var ju jävligt bra hos Arne. Va? Var Arne uppmuntrande mot dig som filmare? Inte ett jävla skit. Han sa aldrig någonting om några filmer. Han har inte sagt en enda replik om några filmer någon gång. Men sett andra och sådär har jag hört att har ni ju sett ett anständigt liv och sådär liksom. Och att Naturens hem var så jävla bra och sådär, men nej, till mig sa han aldrig någonting. Varför det? Jag vet inte, han drev på mig på det sättet. Och det tror jag han förstod över den. Den där jäveln ska inte säga någonting till, för då lägger han av bara och solar sig att jag har sagt att det är bra. Jag ska inte säga att det gjorde jag inte, men han hade väl någon sån där jävla knep. Har du det draget att om du får för mycket beröm så blir du lat? Nej, jag är istället väldigt rädd för det där med recensioner och sånt. Det försöker jag läsa då när man har kommit ifrån filmen kanske ett år eller två efteråt och sådär. Makalöst fint alltså. Det är ju bästa tiden nu. Och det är så mycket fåglar alltså. Det finns två gånger då jag gråtit framför en tv-apparat. Och det ena var när min syrra gifte sig och pappa filmade det. Och andra gången var när Ricky Brush sitter och tittar på OS-invigningen 84 i filmen som Stefan gjorde. Och inte kommer med och får sitta hemma i tv-soffan efter att ha tränat så jävla hårt och inser att den här karriären är nog slut och bara böla, då bara bröt ihop. Vad jag var fascinerad av där, det är ju att det finns det är en sån kamp inom idrottsvärlden. Och kamp för att nå någonstans, kamp för att slå ett rekord, kamp för att hamna i historieböckerna. Hej, Stefan Jansson söker Börje Hansson. Shit. Har du hans mobil? 593 1254. Prova jag det. Tack, hej.
Ja, hej Börje, det är Stefan Jarl. Jag tänkte bara berätta för dig att vi fick, apropå vårt upprop om Abbas Kiarostami, att han inte fick komma in i USA till New Yorks filmfestival, att vi fick ett mejl ganska långt ifrån chefen för festivalen, Ralf Pena tror jag han heter, som var oerhört glad över att det kom så kraftfulla protester ifrån Sverige alltså. Och han säger där i sitt mejl att Amerika genomgår en, obehagligt nog, en period av kulturell isolering. Jag tänkte på vad jag skulle säga vem han var. Så tänkte jag så här, jo men han är en sån person som fortfarande har liksom svärdet är polerat. Det är fortfarande blankt liksom. Och det är väl det som han är för mig, att han är liksom den ständiga rebellen liksom. Den som aldrig liksom ger upp och den som fortfarande så där självklart står liksom, har sin solidaritet. Så att det var ju jävligt kul att det fick den effekten alltså. Och där hände en jävla rolig sak, för att Thomas Bolme satt i bilen, får ett samtal från amerikanska ambassaden där en tjänsteman säger att ja, den här ansökan som Abbas Kiarostami har gjort om inresevisum i USA, vi kan inte hitta honom här. Nej men herregud, Thomas Bolme, det är ingen man som bor i Sverige, det är den framstående filmaren som bor i Iran, Abbas Kiarostami. Jaha, vem är det, säger tjänstemannen. Så liten är världen, vet du. Ja, de har noll kontakt med dem, med den delen av kulturen alltså. Han är ju väldigt alltså kompromisslös ibland. Så att han liksom, alltså han har ett slags fördömande ibland som kanske är, men det är ju där sättet som människor har som är såna som han, som är där man måste liksom tänja gränserna. Man måste liksom skruva upp liksom motsättningen ibland så mycket för att man ska få ut liksom fiendens ansikte så att de sticker upp sina huvuden så man ser vilka de är. Det fick resultat, vet du, det lönar sig att protestera. Så du kan ju berätta det också för Tobias Falk som ju var med och skrev under där, va. Jag sökte honom men utan framgång på telefon här så. Hur orkar du vara arg år ut och år in? Det går väl jävligt bra på morgnarna när man vaknar klockan 7 och går upp och sätter på kaffet och sådär. Men sen går jag upp och hämtar tidningarna i brevlådan. Sen när det är kört, för att när jag börjar läsa tidningarna, då tar jag saxen och klipper ut artiklar och då får jag lika liksom en stor hög med artiklar bredvid tidningen. Och sånt som jag har suttit och retat upp mig på. Och tänkte att det här måste man göra film. Det är ju inte klok som det är. Och så, det är väl den motorn att då jag tycker att vi lever i en sån förfärlig värld av de orättvisor som nu härjar. Jag tror vare sig på Gud eller Göran Persson. Däremot så tror jag på Hegel. Jag tror på Marx klassanalys. Jag tror på Bakunin. Jag tror på Mao. Jag tror på Pasolini och Leonardo da Vinci. Jag tror på John Pilger och Jan Myrdal. Och jag tror att naturen är besjälad. Men jag tror jävlar inte på Gud alltså. Säg att det är Jockes bil det handlar. Och att jag har ringt. Den måste jag komma ihåg det här alltså. Fan. Men den där var ju som sagt var jävla häftiga bilder. Kul manus också. Den där. Ja. Tack för honom. Jag har ägg med mig från mina hönor. Färska ägg. Här kan du göra pannkaka. Ja, det blir pannkaka. Men framförallt, nya trycket på Mods-trilogin.
perfekt. Nu ser det mycket bättre ut. Det är någon ny sån där annan anordning som man måste trycka. När vi öppnar här i somras så halkar de här runt så här. Ramlar skivorna ut. Ner i pizzan. Kom och den där vet du, nu är den röd istället för som det var en vit kant om. Så att de har fått göra om både. Ja, det där syns ju nu verkligen. Och sen var ju bara grå för man såg knappt den föreställningen. Nu ser det bra ut. 69 kom ju grabben, va? Då flyttade jag från stan alltså. Så det var också en liten räddning att grabben kom, för då fick jag ta ett ansvar, va? Så på det sättet så har väl det också räddat mig också. Det är väl många delar som har följt, ja, ramlat på plats alltså. Kenta tyckte spriten var bättre helt enkelt. Men Stoffe var jävligt förtjust att hålla på med det här experimentet. Och fastnade i först amfetaminet som gick vidare till hårset till slut. Alltså. Det var Jonas som föreslog alltså att göra den här bakomfilmen, som man kan kalla det, den dokumentären om trilogin. Och det var ju jag jävligt glad i. Alltså, för att de filmer man har gjort är väldigt svårt att se själv vad det är för någonting utifrån. Alltså. Men sen är det också Jonas som har hållit i Kenta som mitt kommentar. Det är ju nästan 6 timmars kommentar. Du var inte ens pek på det. Nej, jag ville inte gå med på det från början. Det var Jonas som tvingade mig till det. Kenta ville. Ja. Kenta var med. Ja, det var 2-1 där. Jag var tvungen att ge mig. Jag tyckte det var skitjobbigt. Just bara för att det är någonting som man redan har gjort och lämnat bakom sig i en viss mening. Alltså, men också att man ser allt som är fel. Och gud vad röttet gjort. Och varför kunde han inte vara lite smartare där? Och fy fan vilken dålig lösning och är jag så dålig filmare, hela det där alltså, jag hörde superångest medan vi satt och gjorde den där kommentaren, för jag ville bara bort ifrån det. Nej, se aldrig tillbaks, alla möjligheter ligger i framtiden. Som vi är lika också, men Stefan är värre, men det är med ålder, för när man blir äldre så blir sådana karaktärer starkare och starkare, men Stefan är oerhört självkritisk. Ja. Så jag är helt fruktansvärt nästan. Det borde ju inte vara så att snubbar som Henrik Schyffert och Jonas Åkerlund gillar en gammal vänster, uttalad vänsterkille som Stefan Jarl. Utan de borde ju ha andra ideal, för de har ju själva så många gånger sagt att det där vänstern och politik och det är så tråkigt och man måste få ha lite ball. Och det är väl just att de har... naturligtvis gillar hans filmer, men sen har de träffat den här människan då som är så otroligt lik dem själva i skitsnack och skvaller och intresserad av musik inte minst, att han är så nyfiken på allt. Polisen har gjort ett mycket bra jobb på varje påstående att polisen inte skulle ha klarat sin uppgift. Första gången jag läste om att Stefan pratade om mig så pratade han om klippningen i någon film jag hade gjort. Jag kommer inte ihåg. Det var aldrig någon som pratade om klippningen i min film. Jag tänkte, fan, det här är en snubbe med koll. Hur kan han ha den kollen? Och sen har jag lärt mig med Stefan att han har koll på allting och ett intresse som är för musik och film som är som jag nästan blir avsjuk på. För jag kan bli så mätt ibland på det intresset. Men det är ändå det som är kärnan i det som vi gör, att ha det, ha hungern och vara intresserad av vad som är nytt. Och aldrig, som så många andra i Sverige, säger att det var bättre för och sånt där. Det säger inte Stefan. Okej, jag är en gammal gubbe för fan, på 60 bast, och man tänker att ja, men jag vill inte vända mig bara till min generation. Och då när det är liksom det man gör förstås av några som... en luffare på gatan eller någon ute i börsen eller mannen på gatan eller av Jonas eller någon i kultur, så att utan de som då är yngre, att det går fram, då blir man ju jävligt glad alltså, då vågar förvinna. Och då kanske min inställning har varit lite skild, för jag säger, men jag har riktigt många filmer, det är långt bra. Ja, just ja. Jo, men det är jävligt bra. Ja, men allra värst är de som då torskar på det där och liksom
tänker innerst inne, jag är bättre än alla andra. När min film blir av, då ska de få se. Och så till slut så får de inte en enda film gjord hela livet. Jag känner sådana människor. Jag känner sådana människor också. Det är hemskt. Som vet mycket bättre än både ja, visst, precis. Och som har allt klart för sig. Ja, nej, jag känner så. Stefan klär sig rätt illa. Han har en förmåga på sig rätt sladdriga rock och barock och läderjackor och kepsar med tigrar på och sånt där. Man önskar ju att filmarna kunde klä sig lite mer som Harry Schein och Nils Petter Sundgren med lite så här avslappnat manchester och linne och lite snyggare snitt. Absolut tyst där och förtagning. Kamera. Vädjande, jag är ingen fiende. Jag har inte gjort något! Jag är ingen fiende! Vad är drivkraften hos Stefan Jarl? Suveränt, Robin. Mycket, mycket bra. Ja, det går nog väldigt djupt tillbaks. Får man prata med honom om. Men det är naturligtvis en känsla av att aldrig bli bekräftad. Att aldrig räcka till. Att aldrig ha fått visa pappa eller vem det nu är. Att jag duger. Vad är drivkraften, tror du, till ditt engagemang? Innerst inne. Så där går jag aldrig svara på. Det är ju naturligtvis en häxbrygd av allt möjligt, alltså. Självklart. Men det är nog det där att livet är heligt, vilket jag fick i mig som väldigt liten, alltså. Det där att när man gick barfot ut i gräset var jätteliten och åka trampa på någon myra eller något sånt där. Jag fick så dåligt samvete alltså. Sen kommer jag ihåg att det alltid, när jag såg dem utslagna hemma så gick jag alltid och satte mig då på den bänken där de satt och sådär. Morsan kom och sa till mig där. Du fraktade för dem där. Jag förstod ingenting. Jag tyckte det var så jävla trevligt. Pappa var bagare och jobbade ju nästan jämt alltså. När man gick till skolan då var ju han redan försvunnen ner i bageriet. När man kom hem så kom ju han upp när man hade gått och lagt sig. Och han var en väldigt arbetsnarkoman får man väl säga. Och min mamma jobbade också i affären då och serveringen och. Så att de hade ju verkligen som uppåtsträvande människor som de var. Deras stora mål var ju att jag och mina bröder skulle få ta studenten. Så de slet ju som djur för det där alltså. Det finns ju inget mål egentligen. Alltså man tror ju det när man är ung att livet ska betala sig. Att det ska gå ut på något speciellt. Men det gör det ju inte. Det finns ju inget sånt. Utan det är vägen som är målet. Det är resan som är målet. Alltså det gäller att ha så jävla kul som möjligt medan man lever här på jorden. Alla hjärtligt välkomna till denna lilla utflykt som i år inte går till Hovs hallar som vi har brukat åka till förut. Utan i år så har vi på grund av tidsbrist bara möjlighet att göra en kortare utflykt till Torekov och badbryggan. Och idag är det väl förmodligen varmare i vattnet än i luften.
ju vatten. Nej, men det är man ju på. Ja, ja. Det är varmt. Ja. Möjligen, men lite o... Lite o... Jag kommer, Galle! Ja, jag var ju nere och kämpade på vattnet. Jag tyckte det var kallt och det var så hett. Och så är det så häftigt med de här dropparna. Ja, det är underbart. Ser du med dropparna, visste du? Ja. Jag tror han är fruktansvärt nyfiken och fruktansvärt otålig och rastlös. Och det är väl samtidigt ett helvete, kan jag tänka mig, att vara så rastlös som Stefan är. Han kan inte låta bli att jobba. Han kan inte låta bli att stoppa ner fingrarna i alla syltburkar hela tiden. Och numera professor, då kan du visa den filmen gratis i natt. I hela fridens namn, där kommer den kabeln. De går ju till ljudet. Men vad fan är det här? Nej, den var svart, den kom. Där måste den vara. Nej, den går ju till mixen. Där går ju ner till den där mixer-tjossan, alltså. Jo, men Light Tornation. Men hur fan får man på den här jäveln då? Ja, det var jag redan inkopplat. Det var den, alltså. Nu är det ljus där nere i alla fall. Fan, vad bra. Vad bra. Och vi kallar ju festivalen för umgänges- och samtalsfestival. Och det är också för att utnyttja att det är så litet här, att det vill säga vi ser samma film och så kan vi gräla om den efteråt. Dels efter filmen här inne, men nästa föreställning börjar ute i tältet eller efter några starköl ner på Hamnkrogen. Då brukar de värsta samtalen äga rum. Dit är ni ju naturligtvis hela tiden välkomna. Är du inte sugen på att göra lite radiohistoria här för... Den fräscha och krispiga frekvensen har du gått. Ja, men jag, som jag sa det till Anson Inge, så har jag ju varit med. Det var ju så ett jävla långt snack, va? Och så har ni ju delat upp det tydligen med musik då och sådär. Inte fan vet jag om det sändes i sin helhet, men han hade ju verkligen material. Och jag kommer ju att säga precis samma saker om igen. Det blir ju då för en lyssnare som eventuellt hör båda bitarna. Det blir ju direkt korkat, ja, alltså. Men jag tänkte inte prata så mycket om filmen, utan mer om livet liksom. Livet. Ja, då är det tvärnomen. Livet har ingen aning om det. Jag vet inte hur det hänger ihop. Något riktigt dumt som Stefan har gjort. Jag har faktiskt en grej. Det, som jag minns att just här på festivalen så visade... Då hade Stefan just gjort den här filmen Jag är din krigare. För det finns nämligen en sekvens i den där filmen där en räv skjuts. Och då undrade jag helt enkelt om man får göra det. Om man får skjuta en räv på film för att uppnå sina konstnärliga mål. Och det där är ju liksom en evig diskussion, hur långt man får gå. Farsan använde, han hade ett sånt här klassiskt försvarstal så fort han... Någon menade att han gick över gränsen. Så sa han alltid, ja men Tarkovsky, han eldade upp en ko. Att i någon av Tarkovskys filmer så lär han ha satt eld på en ko. Och det var liksom alltid Bos försvarstal. Att vad han än gjorde så hade han ju i alla fall inte eldat upp en ko. Jag kommer ihåg när vi filmade till exempel bowlinghallen där ett anständigt liv med kollisionen mellan Kenta och Stoffer. Då bodde Kenta hemma hos mig. Då snackade jag skit med Kenta.
om Stoffe, helt medvetet. Och när Stoffe bodde hemma hos mig så snackade jag skit om Kenta med honom. Och sen släppte jag ihop dem. Var ska jag släppa ihop dem? Ja, en bowlinghall är bra, tänkte jag. När det smäller mellan bowlingkloten som faller. Och det är en bra och hård miljö liksom. De tävlar mot varandra. Men vad fan? Jag hann ju inte med att släppa ihop dem. Och så filmade med två kameror, tänkte jag. Men jag hann ju inte med att släppa ihop dem förrän de började slåss. Så de var ju skitförbannade på varandra. Och du din jävel Stefan sa att du hade sagt. Jag var ju tvungen att genast kasta mig emellan dem och säga. Ta det långt, det bara jag som har hetsat upp emot varandra. Det har jag gjort medvetet för att vi ska filma det här idag. Och då vart ju de lackade på mig. Och det hade jag ju insett innan. Så att då satt vi just när jag snackade igenom läget. Och sen filmade vi det där. Och då var det ju ändå psykologiskt så att de hade det här i bakhuvudet. Alltså. Då fick jag den här våldsamma kollisionen. I snacket mellan dem. Är det inte normalt att ha ett sår? Jo, men där är sår är inte normalt. Det är på ett taskigt ställe. Sår är inte normalt, leker, men så. Inte normalt att det aldrig leker. Okej, bara för jag har haft det 3-4 veckor. Ja, men det är väl onormalt. Om något. Det ska ju leka på minst 5 dagar så kan det vara klart sen. Det blir bara värre och värre, alltså. Alltså, här är det ingen mening att hålla på och snacka, alltså. Här är det. Du börjar snacka, jag svarar bara. Ja, jag skiter. Vi har olika åsikter om allting, va? Här är det. Du vet vad jag har sagt, alltså. Jag hatar så här. Och jag vet själv vad jag gör, alltså. Jag vet vad du gör. Alltså. Ja, gör. Råttorna går när solen går ner. Jag lärde mig med Ingmar Bergman att han sa att se till att innan du har slutat en film du vet vad du ska göra härnäst. Annars så brakar du ner i det som nutiden kallar PPD, post-production depression. Och efter Muraren där, för då gjorde jag 4 filmer på 1 år. Och det i olika, och det var väldigt så filmer som kostade på i en del fall verkligen alltså. Så då tänkte jag, nu tar jag lite paus. Men då inträffar just den där depressionen också. Att man brakar ner fullständigt, betvivlar när man håller på med. Och kan jag överhuvudtaget göra någonting? Och ja, att man är värdelös helt enkelt. Det uppstår väldigt lätt då. Vänta, jag var. Nej, det ligger att du får våra långfilmer på jul så slipper man stå och växla akter. Och Körde de från DVD direkt nu eller från tape? Från tape. Så att här är projektorn alltså. En riktig bamsing. Det är så jävla bra. Du ska se dem nu. Jag är precis vart det Globen nu. Jag har på mig också. Okej. Då är det 3 projektorer. Samma typ. Fast som en storlek likkistan. 3 stycken på varandra så här. Fy fan.
Du vet, med det här projektionsanslaget, ja, ja, som du ser så här, det blir så jävla bra ljusstarkt. Det är ett helt annat avstånd, förstås. Ja, visst. Ja, det är jävligt bra, så. Oftast tar det ju ett helt liv att reda ut varför man har blivit som man har blivit. Alltså. Det måste man ju göra om man har barn också. Så måste man ju ha en förhållningssätt till det där. Alltså. Det är förfärligt om de skador man själv har sen för sig över till barnen. Bara för man inte lägger märke till och inte har tagit itu med alla de defekter man själv har. Utan som en papegoja repeterar de skador som man själv har fått. Det är bland det mest jävliga i livet. Alltså, när man plötsligt kan komma på sig själv att just det man inte ville att ens föräldrar skulle göra mot en. Det gör man mot sina egna barn. Hur fan kan man vara sån liksom? Då kan jag må verkligt illa. Alltså. Då bannar jag mig själv så att jag... För oftast består ju det i att man inte själv då har tagit itu med saker. Bo Widerberg-stipendiet 2002 tilldelas en person som med glödande energi och engagemang, oräddhet och varm omtanke gör stora insatser för filmen. Genom filmer, artiklar, upptäckter och andra initiativ på filmområdet sprider han insikt och ger starka upplevelser till oss alla. And the Oscar goes to Stefan Jarl. Svår är ju det att man, det man gör, det gör man ju egentligen för att man vill tillhöra något. Man blir vill ju känna. Man kan beskriva sig själv som en lonely wolf, men baksidan är, ja, det är ju att man inte vill vara det. Man vill ju vara en som är omtyckt av alla där ute. Man vill ju ha någon som kommer att titta på det man har gjort och så vidare. Man blir, vill i själva verket vara någon som... Någon lyssnar på som ser en. Man vill ju bli sedd alltså. Så att, det är väl det alltså som är en demon. För att är man... Man kan inte kasta skit på publiken ständigt som Sartre sa i sina filmer. Eller sina, men ibland är det ju nödvändigt. Och jag har ju då försökt att göra någon slags motståndsfilmer och kampfilmer som inordnas i en europeisk tradition utav motstånd. Jag försöker vara på något sätt den vanliga mannens, mannen på gatans representant alltså. Och då hamnar man ju någon slags gentemot bransch och gentemot samhället i övrigt utanför. Men i själva verket filmar jag hur fan var där inne, va? Det är som att stå på Skansen och titta på isbjörnarna där. Alltså, fan, här står jag. Jag skulle gärna vilja vara där inne och dyka med dem där i vattnet. Alltså. Jag ska dyka med alltså. Ja, men fy fan. Det är skit. Jag har en annan tidning. Det är ju... Så, ja. Det är ju bakom där. Det är perfekt. Om du anar jobbet här. Ja, upp med en glas i den sista. Ja. Nu får det vara bra. Fy fan, jag står inte ut. Sista här nu. Ja. Tack, tack. Den får du dricka ur. Va? Nej, fy fan. Hallå. Tack för hjälpen, jag har aldrig klarat det här om inte du hade varit där alltså, fy fan. Tack för hjälpen, Jan, det var ju en jävla tur att du hade kameran. Det gick ju jättebra. Ja, men nu har vi ju tid så att säga på oss att skaka fram ny utrustning.
Så att nu är det ganska länge. Jag kan hoppa över till och med monsunbröllop och inte ha Johan där. Utan, nej men nu har vi resten av dagen på oss här.